En glödhet idrottshöst väntar i Malmö. Alla pratar om lagen. Malmö FF, FC Rosengård, LB07, Malmö Redhawks, IK Panton, Malbas, HK Malmö, Malmö FBC. Listan är lång. Två år i rad har Sveriges Television utsett Malmö till Sveriges överlägset bästa idrottsstad. En stad som nu även syns och hörs internationellt. Sydsvenskan samlade 8 idrottsprofiler från 8 Malmölag för att ta en väldigt annorlunda gruppbild. Och för att snacka Malmöidrott. För nu är det Malmö mot klubbet. Tänker du ibland så här att Malmö kanske är Sveriges bästa idrottsstad? Nej, men nu när man reflekterar över det så är det nog inte så illa. Hur känns det då? Ja, det känns bra. Känns lite bra. Kaxigt sådär. Ja, men lite grann. Det snackas ju mer och mer idrott i stan här och det för med sig en glädje och ett idrottsintresse som smittar av sig på många här i stan. Det som utverkar Malmö är att vi är liksom många högsta ligorna och det är bra. Nu efter det här idag, kanske ska du gå och titta på någon av de andra som du träffat här idag? Ja, det har varit kul. Jag har alltid velat spela handboll, så jag får nu se någon handbollsmatch. Tycker du att ni borde träffas här över sportgränserna? Kanske ha en liten nätverkande mellan klubbarna, ni som är elit? Absolut. Vi alla brinner ju för sport och representerar Malmö, så det är klart vi hade kunnat göra det. Det här var trevligt att träffa lite folk från andra klubbar, så absolut.